Då ska ni vara välkomna hit till den här presskonferensen efter matchen Frölunda-Skellefteå-AIK. En match som Skellefteå-AIK vinner 4-1. Vi ska höra vad coacherna har att säga så här direkt in på matchen. Vi börjar med dig, Robban. Tack. Man blir alltid glad att komma tillbaka till Göteborg. Jag har ju många fina minnen med den här killen bredvid. Och med många av er. Men det är ju en match med mycket känslor. Om jag ska summera, jag tror både du och jag och Roger lever in i den här matchen väldigt mycket. Och det händer ju saker som får känslorna att ligga utanpå. Och på något vis så är ju vi effektiva i den här matchen. När vi får våra lägen så får vi in puckarna och får liksom lite luft av det. Inte så att vi spelar någon jättebra hockeymatch. Vi har liksom ingen fantastiskt bra passningsspel. Men vi får liksom in målen och sätter väl i mångt och mycket ett bra jobb också. Sen är det en match med mycket känslor som jag upplever det. Jag är lite svårt att sådär exakt analysera. Jag tycker Frölunda är bra och man måste spela bra för att vinna ner i Göteborg. Men jag är väldigt glad över min grupp. Jag lyfter fram Kunakels block där på slutet. Eller Kunakels block på slutet. Jag tycker den var viktig för oss. Mm. Frågor till Robban? Jag tänker, det är andra matchen i rad som är mål i boxplay. Vad säger du om det? Ja, men självklart jättebra. Lite överraskande är det ju när man gör mål i en man mindre. I och med att 5-4 spelarna är ju så pass bra i den här ligan. Men kanske har de inte alltid mindsetet att spela försvarsspel när de är en man mer. Vi släppte ju faktiskt in ett mål i förra omgången. Så, men jag tror deras mindset är att göra mål och inte försvara. Så det finns ju alltid en chans att hänga dit när man är en man mindre. Men det är kul när det blir så. Tre första utvisningar ni fick så syntes det på era spelare att de ansåg att Lars Näsén och Joel Lundqvist förstärkte slash filmade. Kan du bara ta oss igenom era tankar? Var det så väl? Nej, men jag tror, jag sa det, mycket känslor i den här matchen. Jag tror att det kanske var känslor kring bedömningarna där, så tror jag att det var. Och framförallt kanske en irritation när vi tyckte att Jonsson, jag vet inte om det var 3-4 minuter in i matchen, han kom vid offensiv blå linje och blev av med. Liksom. Men så är ju många situationer under match, så att jag vill inte vara där. Jag vill vara glad att komma tillbaka till Göteborg, grymt att vinna mot ett bra Frölunda, så jag är nöjd med det. Du vill inte säga huruvida du ansåg att de filmade eller förstärkte på något sätt? Nej. Vi går till dig, Roger. Det kan vi göra. Tycker min kollega och kära vän Robert är väldigt artig och snäll med oss och säger att Frölunda var bra idag. Det tycker inte jag. Tycker killarna jobbar hårt, men vi jobbar i frustration. Och ska jag säga, det är lite så här vi ser ut just nu, att vi inte har den här smartnessen att förstå hur man vinner, för kanske framförallt på hemmaplan, att ge över initiativet och kommando till motståndarna som vi gör idag, det har vi gjort några gånger i år. Och just att ge bort de här enkla lägen, vi kanske inte ger bort så många lägen, men vi ger bort väldigt stora lägen som vi gör idag, till exempel i powerplay. Vi hade några sådana situationer senast mot HV också, fast vi vinner. Så överspelar vi någon situation, vi får jättestora lägen emot oss, vi sätter Lasse jäkligt svåra situationer, tycker jag. Har inte riktigt det här tålamodet här på hemmaplan att spela kanske lite mer cyniskt, lite mer smart skulle jag säga, och lite hårdare nära pucken så att motståndarna får jobba lite hårdare för att skapa chanser mot oss, och då kommer de öppna upp sig istället. Och det tålamodet tycker jag inte att laget har just nu. Vi har fått jobba med det här genom åren. Jag tror det var samma när du var här, Robban, att vi i perioder hamnade där på hemmaplan, att vi till slut nästan funderade på att åka med bussen innan matcherna för att man skulle få in den här bortaplansmentaliteten. För det som händer efter vi har, jag ska inte säga gett Skellefteå 2-0, för de förtjänar givetvis målen de gör, men det som händer i det andra båset, det blir att de låter som ett juniorlag resten av matchen på varenda block och varenda situation och varenda domarbedömning. Och Puda ser helt galen där ute. Det ser ut som att han liksom har druckit lite för mycket energidryck eller något. Och den energin har vi gett dem. Och det är den smartnessen vi måste förstå. Hur skönt vi tycker det är när vi är uppe i Skellefteå. Och ni kanske bjöd oss på något där uppe. Så får vi energin. Och vi har mycket att göra under breaket. Men det här är en av de viktigaste sakerna. Att lära sig laget. Att få den här smartnessen och det här lugnet på hemmaplan. Och spela en smartare ishockey. För just nu är den inte effektiv. Och det är väl det som är smart, att vara effektiv.
I övrigt så här fram till uppehållet så är jag, det är inte jättemycket egentligen, så är jag nöjd, men jag är inte nöjd med att hitta rätt i kedjorna. Jag är inte riktigt nöjd med rollerna i laget just nu. Det är något som vi behöver titta på under breaket, så alla fans behöver inte skicka meddelanden till mig. Jag ser det, att vi inte har riktigt bra balans i laget just nu. Så att det vet jag om. Jag är en idiot, men kanske inte en komplett idiot. Så vi har lite grann att göra. Vi går till breaket lite arga, lite sura, väldigt besvikna och känner att vi har mycket att jobba med. Så det är ett viktigt uppehåll för Frölunda. Ska vi ta någon fråga också till Roger? Hur ser du på att ni släpper in mål i powerplay igen? Det är ibland tillfälligheter, men nu har ni 4 tror jag värst i ligan på det. Ser du någon trend eller är det mer tillfälligheter upplever du? Alltså jag tror inte på tillfällighet. Jag tycker vi gör ungefär samma saker. Vi har inte den här riktiga ödmjukheten där, utan vi forcerar hellre och chansar på ett spel där. Och jag tycker vi förtjänar de mål vi har släppt in. Så att det är en av de sakerna vi behöver rätta till. Och det är väl där man ser just den här riskbedömningen som behöver vara smartare. Men det tålamodet har vi inte visat upp på hemmaplan. Igår pratade om att spelarna själva skulle styra ganska mycket av PP. Är det en sån grej som de också styr, eller är det ert ansvar? Allting är mitt ansvar. Allt är under mitt paraply. Jag är head coach. Det är jag som är ansvarig för verksamheten. Sen om jag väljer att delegera till någon av mina kollegor, eller om jag väljer att delegera till spelarna som vi alltid gör och alltid har gjort, det är mitt call. Så att det är alltid mitt ansvar.